du berätta för mig, hur är det i svensk skola? Alltså i Sweden, eller i Sverige, så att det är en bra sak att skolan är gratis. Alltså det är gratis, alla får vara med. Och det är en bra sak också att du får gå i olika ämnen. Alltså till exempel religion. Så religion, jag är muslim, alltså i mitt land eller i Iran. Så, du får bara lära dig islam. Alltså, du får inte, men här du får lära dig olika, alltså, typ alla religioner. Du vet att vad finns religion i hela världen. Så, ja. Det är jättebra. Finns det något mer som är bra med svensk skola? Ja, alltså de lärarna i Sverige, de är jättesnälla. Alltså i Iran eller i Afghanistan är det så att om du gör inte dina läxor, de kommer slå dig. Men i Sverige, alltså de försöker att prata istället och slå dig. Ja. Ja, det är bra. Ja, det är jättebra. Men du, vad är det som är lite dåligt med svenska skolan? Vad är det som är svårt? Det kan vara svårt att du ska säga dåliga saker. Alltså, det finns inte så mycket, men det finns bara, alltså, det är svårt att det språket. För att det är helt nya språk. Alltså, du kommer att, du, ja, det är språket. Och det är mycket du måste kunna på svenska. Ja, alltså det du först måste kunna prata och sen du måste lära dig mer orden. Att du kunna att ja, du får lära dig de ämnena. Ja, just det. Tycker du att du har nog med tid att göra det? Ja, absolut. Hinner du? Ja, jag måste lära mig, så det jag försöker att jag lär mig snabbare, för att jag ska lära mig snabbt, för att det är viktigt, så jag måste lära mig, för att jag ska bo i Sverige. Tänkte du gå på gymnasiet sen? Ja, det jag försöker att i år jag går i gymnasiet. Och jag funderar på vad som jag blir. Men jag vet inte exakt nu. Så det är svårt att säga vad ska jag bli. Men jag funderar på. Vad vill du då? Alltså, jag vill bli fotbollsspelare. Det är min dröm, alltså. Det är att jag ska bli fotbollsproffs. Alltså, jag älskar fotboll. Och ja, det är min dröm, alltså. Jag ska försöka att bli så. Annars, det vet jag inte. Jag ska bli fotbollstränare istället. Spelade du fotboll förut också? Innan du kom till Sverige? Ja, jag spelade i... Fast jag har spelat inte fotboll. Jag har spelat futsal istället i salon. Ja. Och det är skillnad mellan dem också. Där är på gräs och där är i salon istället. Om du skulle säga någonting till någon annan som kommer ny nu, på samma sätt som du. Om du skulle säga något som de kan tänka på. Vad skulle det vara? Ja, jag får säga att om försök att lära dig snabbt
det språket. Det kan hjälpa dig så mycket. I Sverige finns så många snälla lärare. De får hjälpa dig. Alltså jättegärna de hjälper dig. Försök att lära dig svenska och försök att du är snäll mot alla människorna. Jättebra. Vill du säga något mer?